Hjärtligt välkomna till Berns och kvällens roast av ingen mindre än Johan Reborg. Vi kommer bjuda på klassisk svensk familjeunderhållning här ikväll. Om man med klassisk svensk familjeunderhållning menar ett gäng halvskådisar som skriker åt varandra för att de är så himla rädda. Nu skriker jag ut så här: göm glöggen, för här kommer de, roast på världspanelen! Älvsnoja! Tjena, välkomna, vad roligt! Peter Wahlberg! Henrik Kullberg! Anders Lokko! Roligt! Ja, här har de tagit plats nu, hela familjen Bonnier. Här ser man Isak, Kain, Abel och Magdalena, Simon och lille Esau, den ludne. Kanten. Ja, tack. Det är ovanligt att se dem så här, för annars verkar de ju mer i det fördolda, kontrollerar tv-kanaler och håller på med organstöld och sådär. Men det känns ju festligt. Lachaim! Nej, nu tycker jag vi tar och höjer medelåldern lite här inne. Tjejer, gillar ni grått hår på pungen så är det Cinco de Mayo för er. Här kommer han, Johan Reborg! Välkommen, Johan Reborg! Varsågod, ta plats. Bara kompisar? Absolut. Du fattar hur det här funkar, va? Ja, ungefär. Det är ju lite som parlamentet, det har ju du varit med i, tänker jag. De läser sådana här manusfamiljen skämt från sina lappar. Du låtsas skrattar. Och sen tar du din flotta bil hem till Täby och bölar och bakar surdeg. Det är som vanligt. Okej, vi sparkar igång direkt. Hjälp! Nu är det bus eller godis. Här är den sydländska skönheten Ösnojen! Tack så mycket, tack. Jag är faktiskt väldigt nervös. Jag blev så här, fan vad har hänt? Har David Batra fått ett företagsgig? Har Soran Ismail läxor att göra? Varför ringer ni mig? Tänker jag. Vad fan, jag är den sista blatten man ringer. Så jag är lite nervös. Men det är kul att få vara med här. Jag tänker så här, när som helst så öppnas en fallucka och jag är med i blåsningen. Så att, ja, verkligen. Kul att jag får vara med. Verkligen. Ja, ja. Jag tänker på dig när jag tittar på dig, Erik. Så tänker jag så här, har du någon gräns? Jag blir såhär, snälla Henrik, får jag vara med? Snälla, snälla. Och, liksom, och Henrik med sitt stora huvud bara, nej, jag vill ha tittare. Jag vill ha kvalitet. Och du bara, jag gör vad som helst. Jag jobbar gratis. Och som vi alla känner ju, Schiffert, han är ju inte bara snål, han är ond också. Så han bara, ja, men ät ett marsvin då. Och du bara, ja! Alltså, var går din gräns? Och, ät din hund. Ja, okej. Okay. Ät dina barn. Hur mycket får jag vara med då? Jag bara undrar liksom. Jag tror faktiskt att den enda anledningen till att du får hänga med Schiffert, det är av sentimentala skäl. För du ser ut som Schifferts mammas fitta i ansiktet. Nej, men allvarligt. Varje gång Schiffert kollar på honom bara, mamma! Ja, mamma! Ja. Så. Men vi är här för att hylla en annan fitta ikväll. Johan Reborg, eller Johan Vulvan Reborg. Jag gillar dig. Du är en riktigt fin fitta, det ska du veta. Det är... Och som alla andra fittor, så när man har varit med det så vill man till en ny fitta. Ja. Så är det bara. Ja. Nej, jag skojar bara. Men vi har ju dina vapenbröder här från Killinggänget. Andres Lokko och Henrik Schiffert. De är här för att Robert Gustafsson inte gillar dig tillräckligt mycket för att komma hit och höja dina tittarsiffror. Ja. Så och så har vi Peter Wahlbeck här. Det är ju beviset på att vi inte har en fungerande psykvård här i vårt land, tyvärr. Sen har vi André Wikström här.
André Wikström, han är ju här för att det är Schyffert som producerar. Och Schyffert tänker ju alltid, nu lossnar det väl för dig. Nej. Sen har vi Magdalena Indibeto. Jag tänker inte gå på dig, för jag kommer få direkt så, han är muslim och sådär. Så. Men du är en av anledningarna till att vi vill att kvinnor ska ha burka. Det kan man säga så är det. Jag vill inte gå in på det lite mer, men det är så. Ja. Och så har vi mig, för att låtsas att Johan Rheborg känner någon från förorten. Nej, men det, så att han får... Ja. Ja. Så han får lite... Street cred, vet, när han är på sina cocktailpartyn och skryter om att han känner mig. Han bara, åh, du vet du, jag känner en riktig neger. Åh. Han heter Ösnöjen. Oj, nu tappar jag monocken. Tatiana! Kom hit och plocka upp den! Tatiana, ja, bra, stå där. Ja, precis. Låtsas som om du plockar blåbär. Ja, så, lyft upp på kjolen, ja. Åh. Och vad det här är? Jo, det är hushållsnära tjänster och det får man dra av numera. Åh, så. Nej, men avslut. Vi står här och pratar om dig. Vi älskar dig. Vi är din komikerfamilj. Men det finns ju de som känner dig ännu bättre än oss. Och det är dina två döttrar. Josefin och Linnea. Jag har en hälsning till dig från dem. Här. Hej pappa. Hej Johan. Alltså du har aldrig varit rolig. Nej. Den där hakan du tar fram. Jag slutade skratta åt den när jag var 2. Ja, men jag har aldrig skrattat åt den. Det enda som är bra med din stand-up är att du inte är hemma så ofta. Ja, det är skönt. Det är riktigt skönt. Sen är det också positivt att vi har fått träffa några av dina mycket, mycket, mycket roligare komiker. Ja! Hej, tjejer! Mår du bra? Ja! Okej, jag är 35. Ja. Och du är 16. Ja. Och du är 19. Och det blir 35 också. Så vi ska bra! Who's your daddy now? Är det du, baby? Tjejer, vad säger ni om lite sån här San Francisco-val? Vad är det? Det är som läsk typ. Ja, ja, ja. Jag har dukat upp lite med bullar på sängen. Så kan vi gå dit. Ja, ja, det gör vi. Hej då, Rheborg. Hej då, Rheborg. Ja. Ja, you wish us. You wish. Ja, Rheborg. Jag vet inte vad jag ska säga, svärfar eller Johan nu. Men grattis, du ska bli morfar, dubbelt om. Tack. Nu är lite speciellt, för jag har telefonen med mig för att jag ska hålla reda på tiden. För att alltså, nästa person som ska roasta, hon måste passa ett flygplan till Köpenhamn. På riktigt. För hon ska spela poker där. Så det är skitviktigt att vi håller reda på tiden. Och det är liksom mitt jobb. För hon är egentligen en gammal humortjej. Men hon håller på att bygga upp en helt ny karriär. Som pokerproffs. På riktigt. Och när ni har sett henne försöka vara rolig sen här ikväll. Då kommer ni förstå varför det är så himla viktigt. Att hon inte missar det där flygplanet. Här är jag, Magdalena Indibeto!